Sorry. Oh! Oh, oh my god, the monster switch, you have the TP in there, so I'm probably fun. Speaking of the I'm a fun out, oh, in. Yeah. Oi. Front wing damage. Nice. Nah, they put it around. They run for the water. Oh. Okej, okay, så det är rött där sista sekunden. Jag bara, okej, okay, han måste backa av, eller hur? Han måste backa av. Det finns ingen chans att gå för det.